Jag trodde passningen var till Kallan. För Norås får du vinka upp och avsluta. Så sitter han! Norås, du är med tanden. Den vinner Lasse Norås. Då har han med Tegard George på motsatt Norås. Där har han. Ja, så skårer Lasse Norås! Och så är det stav och så är det skåring. Och då ska man det mesta vara avgjort här. Och det är Lasse Norås. Och där kommer Kalan också. Och där kommer målet! Kjølstad. Norås. Ja. Norås. Hva gjør du med den? Du setter den i nettet. Og dermed så er vi like langt. Og også. Norås. Rundt med et skudd. Ja, det er skåring. Og er det vinket? Nei, det er.